vet ju hur jag tycker det är lite läskigt att resa. Så ja, till och med Köpenhamn tycker jag det. Men jag tog mig på Öresundståget. Jag tog mig hela vägen till Örestad. Jag gick av, jag hittade pendeln, jag gick på pendeln, jag åkte mot rätt håll och nu är jag framme. Och här ser ni. Där är ingången till SIF showrooms, alltså där alla märkena är. Och jag är ju här själv och tyckte att det kändes lite jobbigt först. Men nu har jag accepterat att jag ska göra vara här själv och nu känns det faktiskt ganska mysigt. För jag har gjort en lista med alla de märken som jag går och tittar på och jag kan liksom bara göra min egen grej liksom. Så att jag är jätteglad och peppad och jag kan liksom inte fatta att jag är här och att jag ska få göra detta. Det är svinkallt och jag är lite förkyld fortfarande som ni hör. Så att nu går jag in och jag kommer fota och filma massor så att ni får följa med mig under den här dagen helt enkelt. Så vi hörs sen. Hej hej! Jag är inne. Det funkar med min biljett. Och då ser det ut liksom så här. Massa olika rum. Här kommer vara jättemånga olika våningar. Och jag har lärt mig från förra gången. Jag håller inte handen för mikrofonen. Vi kan titta runt lite. Så har liksom alla dessa märken som ett eget bås. Åh, det här ser ju härligt ut. Vi tittar. Jag får väl se om jag kan ge er en analys efter dagen om vad som kommer vara höstmodet. Men jag ska börja bege mig mot alla de märkena som jag vill titta på och sen så återkommer jag sen. Jag har hittat ett fantastiskt märke som jag aldrig har hört talas om innan. Det heter Perseverance. Nu ska vi se här. Titta. Och de har liksom klänningar som är helt magiska. Och kolla bara alla färgerna. Liksom mina bästa höstfärger. Alltid så här juveltoner. Och så är det liksom med sparkles och glitter. Och alltså det här finns en byxdräkt som är helt sinnes. Jag backar så ni ska få se. Titta, med en cutout vid lite över midjan här. Åh, i midnattsblått. Gud, så snygg. Och titta bara. Ja, det är fantastiska kläder. Den här är ju bara hur söt som helst. Titta. Kul, kul. Jag har hittat märken man aldrig har hört talas om innan. Nu är jag inne i den delen som tillhör Michael Kors. Och här är ju verkligen allt som jag älskar. Det är liksom snygga klänningar. Det är mycket leopardmönstrat. Det är schyssta basplagg. Roliga accessoarer. Så jag tänkte att jag skulle vända på kameran så att ni får hänga med lite. Så, här har vi en jättehärlig fuskpälsjacka i Leo. I love. Ni vet att jag har en sån. Och kolla här, kolla denna jackan. Oh! Eller det är tröja, oh my god. Den är ju everything alltså. Tänk den med ett par schyssta, lite så här mom jeans. Och sen ett par höga svarta boots. Oh! Gud så snyggt. Och här ser ni färgpaletten. Den är liksom svart, brun, vit, beige. Lite Leo där bak. Det är så snyggt. Här har vi accessoarväggen. Personligen kan jag väl säga att jag är mer förtjust i Michael Kors kläder än accessoarer. Även om jag ser någonting som glittrar här, och det vet ni ju att jag är ju som en liten skata. Allting som glittrar, I love. Titta. Oh. Man låtsas liksom att det är affärer man går, att man bara får välja precis vad man vill. Kolla här borta då. Här har vi också lite glitter och lite rött. Åh, titta.
Oh my god, här är en skitsnygg, jättefluffig pälsjacka. Vad säger ni tjejer? Jag kanske måste starta med en webbshop. Så att jag kan liksom få köpa allt det här som jag vill. Titta. Nu har vi kommit in till den delen som kallas för Style Setters Bungalow. Och det är unreal verkligen. Men jag tänkte att ni skulle följa med. Så ska jag visa lite hur det ser ut. Det är uppdelat i olika sektioner. Och sen så, så finns det sen så små bås. Så vissa är för enskilda märken. Och andra är agenturer som representerar många märken som hänger i stora bås. Och sen är det liksom som små rum överallt. Och så går man in och tittar i dem som man är liksom intresserad av. Ja, det här är huge. Det är hur stort som helst. Så, jag har ätit lunch och fortsatt strosa runt lite. Och här ser ni ett par byxor som har färgade revärer på sidorna. Och det ser man överallt. Och matchande topp till. Jag tycker det är skitsnyggt. Så här ser det ut här. Och jag går runt här och blir alldeles yster och har ringt hem till David och sagt att vi måste se upp oss från våra jobb och öppna en webbshop. För att, gud vad roligt att få ha en egen webbshop och liksom köpa in allt det man själv älskar. Ja, men skapa den perfekta butiken som innehåller allt det som bara är det vackraste man vet. Då hade jag till exempel köpt in dessa typ sweatpants, joggingliknande, superglittriga lila byxor som är fabulous. De hade jag definitivt velat ha. Och kanske någon sån här bomberjacksvariant. Åh, sammetsbyxor då. Kolla, I love it alltså. Ja. Åh, man måste leva ett långt liv om man ska hinna med allt det man vill göra. Hej! Nu är jag hemma från Köpenhamn. Jag har duschat, sminkat av mig, tagit på mig en sån här resemyssätt. För nu ska jag snart ta nattåget till Stockholm för att ha ledarskapsakademi. Här är Estrid. Ska du säga hej? Hej, hej! Och David. Hej, hej. Och vi har sovnallen. Så att nu ska vi bara äta russin, kolla på Bullybumpa och min väska är packad och jag ska ta mig ner till centralen och käka lite där, handla någon schysst tidning och sen hoppar jag på tåget. Och sen i Stockholm är det som sagt ledarskapsakademi och då tänkte jag också filma hela den dagen, eller de två dagarna, så att ni får följa med lite och se vad jag gör där. För ja, jag tycker det är kul att filma och tänker att det är roligt för er att få hänga med på mina eskapader. Hej! Hej, hej! Hej, hej! Vad heter du? Estrid. Estrid. Vem är världens sötaste? Mamma. Mamma? Uh-huh. Pappa! Och pappa! Yeah! Jag tycker Estrid är världens sötaste. Ska vi säga hej då nu till de som tittar? Hej då! Hej då!